Jag ska förenkla uttrycket och då tar jag alla termer i första parentesen och multiplicerar med alla termer i andra parentesen. Och så ser vi vad vi får för resultat här då. Jag får likamedstecken. 2 Y multiplicerat med 3, det blir 6. 2 gånger tre är 6, 6 Y. Sen blir det 2 Y gånger minus Y, en positiv term multiplicerat med negativ. Så blir det minus här, så minus 2y kvadrat och så sen minus 1 gånger 3 det blir minus 3 negativt gånger negativt det blir positivt och 1 gånger y det blir bara y här så jag har 6 stycken y och så sen adderar ett y till så det här blir 7 y men först så sätter jag den här y kvadrat termen som minus 2y kvadrat sedan plus sju stycken Y och sen minus tre.